Två grannar jag har i min boning. Den ena är sentimental. Jag hör honom högt deklamera om sorg och livets kval. Ibland är han dyster och bitter och melankoliskt bizarr. Ibland lite svärmiskt elegisk och sjunger ibland till gitarr. Den andra är munter och lustig och bondsk och grovt burlesk. För honom är sorg och bekymmer blott skrymt och skrock och fjäsk. Han grubblar ej alls, han skrattar åt livet helt sonika och visslar och sjunger och spelar på dragharmonika. Man tröttnar att lyssna på sådant, och dock har jag vant mig därvid. Den ena han liknar min nutid, den andra min gångna tid. Och stundom när ledsnad mig trycker och dagen mig tycks för lång, jag präntar och sätter i noter små stumpar av bägges sång. Och sägs det ibland att musiken är mindre melodiskt fin och är icke allt som det borde ibland med harmonin, så kommer det av att gitarrsång och dragharmonikesång stämts upp från höger och vänster ibland på samma gång.